Anna, såg du? Och jag såg. Och fy fan. Jaha, du menar på fläppen? Jag såg också. Tyvärr så såg jag. Åh, herregud. Sätt dig då. Kolla alla. Alla. Ja, bra. Oj, de hade lite kulle där. Bra. Så fett bra. Ja, det var bra. 8. Okej, gubben. Vilka har hon? Hon har 64. Hon behöver 100 till. Oj, bra. Vad vill hon komma över? 60? Så hon ville komma över 60. Hon sa hon ville komma över 100. Hur mycket har hon? 64. Det blir Ja? 10. 160. Va? Vad är det högsta? Jaha, 200. 160. Det är ju för mycket över det högsta. Nej, för det är snabbt. Obroms. Nej. Duktig liten manhater. Vad har Nu nu? är det sådär. Nu har hon 93. Jag börjar bli fett rädd. Det kommer gå bra, jag vet inte. Va? Vänta nu. Aha, ställande, det är rutan. Bra. Fett bra. Då ska vi se. Jag tycker man får. 10? Hon får den Du kommer få ett första pris. Vad har hon nu? 123. Hon måste klara det här. Hoppet hon får lägga sig på hoppet, det är det enda. Hon är där på hoppen. Vadå lägga sig på hoppen? Alltså hoppet, när hon ska sitta så kan hon lägga sig. Jag vet inte. Men det är att hon ska jobba ut. Ja, just det. Jaha, ja, när hon går... Ja, Oj vad. Grym. oj, fett bra tag. Jalla! Ja, jag tror det. Hon har bara 120. Va? Nu då? 8. Vad har hon? 140. Ja, hon får 140. Kom igen ju. Ja, Bra. fett bra. Man var nervös. Så var jag vet inte. 10. Alltså fett klockren hund. 160. Nu har hon ett första pris. Ja, 400. Ja, hon behöver ha 2 första pris till. Sen har hon 52. Oj. Den första pris. Är det ens första? Ja. Okej, då kan hon gå död någonstans. Okej, vad sån då? Var bra på lydnad. Hallå, hon behöver en rosett idag för vi behöver sätta upp det på våran vägg. Hon satsar på första. Ja. Duktig. Oj, oj, det här blir en 10 eller? Jag ska lägga upp filmen på Facebook i Sverige. Jag ska bara ta bort ljudet. Ljudet. Ja. 10. 10. Okej, Nej. då kan hon gå och hänga sig. Hon bara, Ja, men vad sån då? och hon bara, hon 10 inte i sätta sig. helhet. Driver hon fick 10 i helhet.